Alltså jag kan nog inte bli min fingre vad jag är idag. Idag så ska jag till min bästa kompis. Hon väntar barn. Och idag så får vi reda på könet. Alltså hur sjukt. Så nu är det dags att åka. Samarbeta för ingen vill gå upp. Ja, vad är det här? Bebis. Okej. Okay. Ja, jo, nu. Hej. Wow. Wow. Okay. Gråter den fortfarande? Ja, den gråter fortfarande. Den har inte slutat gråta än. Okej. Okay. Men jag fattar inte varför jag har ögonbindel på. Men ni ska göra det där mörkret sen. Ja, det hinner vi inte. Vi ska samarbeta. Vi har inga lampor hemma. Okej. Är det något gott? Okej, jag känner dem. Ja. Okej. Där är det. Åh, ser bättre. Ja. Okej, jag tror att han är ren, eller hon. Okej. Lägg inte ner den där vårt bajs igen. Jag har inte gjort det här förut. Det är en blöja. Okej, bra. Jag tror att jag får. Vänta. Håll i mig. Ja. Nej, kolla vilken blöja. Någon måste ha det. Vad kan det här vara? En av fulen. Vad är det här? Spaghet med köttfärssås. Det är starkt, det är på riktigt. Vad kan det vara? Det har varit gott. Persika. Okej, det här var katrinplommon. Ding, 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 vi har en vinnare och det är Mami! Tror ni pojke eller flicka? Flicka. I am just as I think. Tror ni att det blir en tjej eller kille? Kille. Jag är så kluven, men magkänslan säger kille, men jag vet inte. På sista det här känns tjej. Så. Kille. Det är kille. Jag vet att lilla bebis kommer få ett fantastiskt liv då hon kommer få en fantastisk mamma. Mm. Jag kommer alltid... Inte pappa då. Kille. Kille. Det är kille. But I'm gonna